Anna, jag har punktering på bilen. Du får komma och hjälpa mig. Fan också. Okej, så här hjärtat. Jag har en grej till dig här. Vad är detta för något? Värsta grejen. När man ska ut på semester och lira husvagn. Så nu har du en egen bilverkstad i bagagen. En intelligent däckpump. Ja. Pumpar också. Cykeldäck, den pumpar upplåsbara leksaker. Ni får se. Nu tillbaka till videon. Hålla lådan. Det kan ni få göra. Plast. Jag har tjuvtittat och man skruvar fast den lilla snaben i hålet här. Och sen har du lampa. Så att du kommer kunna lysa om det är mörkt. Ja, coolt. Jag tar bort skyddsplasten här. Tycker jag. Är det okej? Och där kommer det fram en digital display. Då börjar vi med att läsa av trycket på däcket, tänker jag. För att se vad den gör för nytta. På med anslutningen, ja. 0,65 bar. Och hur mycket ska vi ha ett bildäck? Oj. Jag tror att vi ska ha i alla fall 2,4 i de här. Ballongdäcken. Då kör vi. Då testar vi. Trycker vi där. Den har nått sitt måltryck. Nu slog den av sig själv. Ja, man ställer ju vilket önskat tryck man vill ha. Och då ställde jag den på 2,4. Och det var ju 0,6 bar i. Så den pumpade upp från 0,6 till 2,4. Och jag menar, det här ballongdäcket, det är ju sjukt mycket luft i det här däcket. Så att, ja, grymt imponerad. Grymt imponerad.